Hej, jag heter Lars. Idag ska vi ägna lite tid åt den här tvåpelarlyften. Vi har sålt tvåpelarlyftar i många år, men jag är lite extra stolt över den här för saker och ting har en förmåga att bli bättre och bättre med tiden. Och den här är riktigt, riktigt fin, så ni ska få se vad det är jag gillar med den och varför jag tycker ni ska köpa den här istället för någon annan. Det vi ser här, det är hydraulaggregatet och elmotorn här, den är i aluminium och det har visat sig att de här motorerna håller väldigt mycket bättre än de som är i gjutjärn. De är lite dyrare men kvaliteten är mycket, mycket bättre. Och sen har vi ett elskåp med en huvudbrytare som sitter här. Också någonting som är väldigt bra för att här höjer du och du har nödstopp och du ser att lyften är inkopplad. Och det är bra om man kan stänga av den så att inte vem som helst använder den. Och tanken då. Den är i plast och det finns sådana som är i plåt och då kan det läcka i svetsarna så att vi har valt att ha plast istället och det fungerar väldigt bra. När du höjer lyften så lägger den sig på mekaniska spärrar och det är 10 cm mellan varje spärr. Sen när du då ska sänka ner den igen då måste man ju frigöra de här spärrarna. Och på tidigare modeller så har man frigjort dem genom att gå till varje pelare och släppa på spärren och sen kan man sänka. Men någonting som är väldigt bra nu är att vi har en spak som man håller i när det är dags att sänka. Och det är den här och då frigör man spärrarna. Och sen så sänker man på pumpen med den som jag håller högerhanden på då. Så det är väldigt, väldigt smidigt. Man behöver inte springa till andra sidan och frigöra. Så det tycker jag också är en bra uppdatering. Ja, det vi ser här det är lyftarmarna. Och på den här lyften då så är de asymmetriska. Så om vi tittar här så är den armen lite längre än den här. Och idén med det är att man ska kunna öppna bildörrarna lättare. Och då brukar man köra in bilen så att i detta fallet där armen är kortare där lyfter man motorn och sen har man den långa armen då till bakdelen av bilen. Och man kan skjuta ut dem på detta sättet. Och jag tänkte vi skulle kolla hur högt det är från golvet också för det kan vara bra att veta. Med gummikudden på där har vi 11,5. Och tar man bort den då så 98. Den här är ju justerbar. Och det nedersta läget på gummikudden här då har vi där 80 mm. Och så kan man skruva upp den. Och i det övre läget så har vi 11 cm. När den är utfälld så har vi 89 cm. Trycker vi in den så ligger vi på 64,5 där. Ska vi se på den längre armen. Infällt läge där. I 3,5. Drar ut den så blir den lite längre. 125,5. Och höjden skulle jag tro är densamma. 70 mm. Och 110 mm där. Ja, och det vi ser här det är spärrfunktionen till armarna. Så att den här halva kuggkransen ihop med den här det gör att när man börjar höja lyften så spärrar man läget så att de blir kvar. Så att inte de kan glida av ifrån bilen som man lyfter. Så att det är fjäderbelastat här och sen så passar det i kuggarna. Och det gör att man inte kan flytta armen då när man har lyft upp. Så det är en väldigt viktig funktion. Och det är viktigt att se att det är gjort i ett bra material. Och det är det gjort här. Och de är lite koniska då så att de verkligen spärrar ordentligt. Här ser ni hur kuggarna då har greppat tag. Och rycker jag nu i armen då. Så går den inte att rubba överhuvudtaget. Ja, nu är vi inne och tittar i pelaren. Och som ni ser då så är det någonting som ser ut ungefär som en stege. Och det är de här klackarna som spärrarna lägger sig på. Och de är ju då fastsvetsade ordentligt i pelaren. Så att när man hissar upp och lägger släden på de här så är det helt mekaniskt. Då kan inte lyften sjunka. Och sen är det en lite grövre vajer. Och den går till den andra sidan så att man förbinder båda sidorna med varsin vajer. Och det synkroniserar då lyftslädarna så att de lyfter lika högt. Och sen nedanför där så är det en kedja och en hydraulkolv. Och det är det som går ner till släden sen och som gör att man kan höja den. Och sen är det en liten smal vajer som ni kanske ser ute i kanten där. Och den är till för den här nya spärrfunktionen
Och då är det en vajer som går ifrån handtaget och sen så går det upp i pelaren och sen går det tillbaka till den andra sidan och till spärren där. Och det är på det sättet man då kan frigöra när man ska sänka. Ja, då ska vi ta och rulla på en bil här så att ni får se att lyften fungerar i verkligheten också. Och då tar vi en rover i samlingen. Thomas, han tänkte att det är bra om du går in och sätter det här. Men det går ju inte för det finns ingen ratt där så vi får gå på andra sidan. Och här är det en ratt så nu ska jag köra fram bilen. Några bra ställen att lyfta på. Kan man ju ha bilen i friläge så är det lätt att justera här. Jag brukar försöka lyfta där dunkelsfästena är. Vi gör likadant här då. Där. Då ska vi se hur det här fungerar. Så de är påslagen och vi trycker på den vita knappen och så höjer vi. Brukar jag göra en extra koll när den närmar sig för det är lite svårt att se när man har 10 cm till godo. Där ser det ut att bli bra. Där också. Där var det fint. Där har vi också träffat rätt. Ja, nu när jag har kontrollerat lyftpunkten på bilen så ska man också kolla så att armen då sitter fast. Då kan man rycka lite och så kan man ju titta här och där har det kuggat i ordentligt. Så att nu är den redo att lyfta. Det man kan säga det är att varje gång de här spärrarna slår i pelarna då har man ett ganska hårt mekaniskt ljud. Och på den här modellen så kan man ju hålla inne det handtaget som frigör spärrarna så slipper man höra det. Då blir det mycket tystare så ni kommer att höra det nu när jag börjar köra men sen kommer jag lyfta i det handtaget och då blir det tyst. Då hör man bara elmotorn. Sen när man hissar upp den i topp då så sitter en gränslägesbrytare där som ni får justera in när ni gör installationen av lyften. Och det är ju för att man ska stänga av i tid då så att man inte kör sönder pumpen. Så att när den är högst upp då stannar pumpen. Man behöver inte fundera på det. Och sen när den är upplyft så sänker man den så att den lägger sig på spärr så man inte har något tryck på hydraulcylindrarna. Och då är det helt mekaniskt, då ligger den stabilt och fint där. Och ska ni använda lyften yrkesmässigt så måste ni besiktiga den en gång om året och göra en installationsbesiktning också. Och det kan man göra även om man är privatperson, men för att följa lagen och är man yrkesman då så måste man göra det. Så det är viktigt. Nu hissar vi upp bilen. Där var den i topp och nu lägger jag ner lyften så att den ligger på spärrarna då. Stabilt och bra är det. Så nu kan man gå under och jobba lite. Vi får se vad jag ska hitta på idag. Kanske byta olja eller något annat kul. Hoppas att ni köper en sån här fin lyft.